Hej bloggen! Har du börjat nu? Oj vad jag ser lätt. Vi sitter här med Kobe Bryant. Ja. Kommer du säga bänken? Pinsamt. Ja. Fullt ös medvetslös är det här. Vad blek jag såg ut. Va? Vad blek jag såg ut. Man ser den bakgrunden. Vad ska vi göra? Amin, vad ska du göra idag? Träna. Jag tror jag ska bara vara hemma eller ska träna. Okej. Amin är basketproffs. Det är så det. Ja. Jag tror man skulle gå in. Det trodde jag också. Nu pratar vi inte om massa onödigt för vi måste kissa så mycket sen. Vi ska på bio. Ja, vad heter den? Nobeltestamentet. Nobels testamente. Jag vet inte något sånt där. Ja. Lite såhär action. De är såhär skådespelare. Det vet jag faktiskt inte. Jag tror det var lite nyare. Det är väl en dickare typ. Ja, men jag menar det. Men jag försökte få... Är det här mitt hår? Ja, det är inte mitt hår. Jag har vaxat mitt hår idag, kolla. Amin, har du något att säga till våran blogg? Va? Har du något att säga till våran blogg? Läser du våran blogg? Nej, men jag kan börja göra det faktiskt. Bra. Vill du veta vad den heter? Okej, jag kan länka den till dig sen så du inte glömmer bort. Ja, kommer inte komma ihåg. Okej, jag kan länka dem på Facebook. De är asbra, de liksom typ kastas kändaste. Oj, nu kryddar Ja, du men då, berätta. ja, men när jag läser den. Vet du, jag och Lotta ska börja äta anabola. Jag och Lotta ska börja äta anabola. Fast åt andra hållet. Ja, liksom åt andra hållet. Oj. Vad fan är det med andra hållet? Så man blir smal istället för... Ja. Vi ska liksom förbränna istället för att bygga. Jaha, det var där. Det såg ut som jag hade något där. Nej, där. Jag har utvecklingssamtal snart. Bara så att ni vet. Hoppas vi att papi inte är ett anfall. Det där är min. Det är bådas. Ja, men den som kommer upp är min. Ja, Louise. Jag ska liksom låta. Nam. ser ut som ett jävla bös. Vi är riktiga bös idag. Jag kommer också att spela alltså. Jag måste kolla så det är rätt länkar. Det är min. Och det är Loises. Ja. Oj. Vadå oj? Oj. Jag menar aldrig sett så en här, blogg. Får jag kolla snabbt? Jag får läsa min kommer hem. Klart. Liten sån här snabbtitt. Nu går det snabbt hit här. Klart. Jag ser bara cola och godis. Godis. Det var allt som stod på din blogg. Kolla godis. Nej, en cola och choklad. Eller? Det är från när vi fikade med bröderna mina. Med bröderna mina i området. Oj. Jag ser ut som en kines. Vin. Förlovningsvin. Ja, jag får lova mig på pekfingret. Med pekfingret. Jag får lova mig med ett finger. Men... Har vi något mer att säga? Nej. Jo, idag ska vi ju äta thaimat. Du ska äta thaimat. Jag ska inte äta thaimat. Jag Jag tycker ska om äta thaimat. Jag ska äta thaimat. Jag ska äta thaimat med Patrik. När jag har utvecklingssamtal. Och ja, det var allt för oss. Vad ska du äta idag, min kurdisk mat? Ris och kyckling varje dag. Det är typ det enda. Kurdisk mat. Ja? Vad är typisk Ris och kyckling. Mamma lagar ris och kyckling varje dag. Är det kurdisk mat? Amin, du måste jag raka Jag ska dig. också bli kurd. Jag tror också det. Amin är black Jesus. Oh my god. Oh my god. Snap. Touché. Hörde ni att jag tät i näsan? Jag har också tät i näsan. Men visst hörs det väl på mig? Nej. Jag säger bara... Ja. Ja, men då är vi klara nu. Ja. Puss och knull. Oj. Vad är det vi brukar säga? Kyss och smek. Ingen lek. Ja. Vinka min.